Vart ska du? Nej! Underbara saker jag någonsin sett, Lotta. Jag vet. Den är verkligen Snygg och jätterik. Nej! Snö. Underbar vit snö. Och den är mjuk som fjädrar. Och den är fluffig som en kattunge. Vad gör du? Okej, det räcker. Jag går på lite. Det är sen som min mormor köpte den utomlands. Och jag vill ha något att dricka. Men du har lite. Det skulle vara gott. Men jag vill inte spilla på min nya jacka. Du kan ta av den. Så får jag Nej.